skriptalen utan 10 på tens. Så har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 betyder 1000 då. Så har vi 1,5 multiplicerat med 1000. Betyder vi ska flytta 1, 2, 3. Så lägger vi 2 nollor där. Så är det 1500. Här är det 10 000 istället, så 5,6. Det här är 10 000. Då flyttar vi den här kommatecken 4 gånger, 2, 3, 4. Så har vi 3 nollor istället, så 56 000. Och här är det 10 000, så 7,65. Nej, 100 000 menade jag. Så flyttar jag 5 gånger, 1, 2, 3, 4, 5, så blir det 3 nollor, då blir det 765 000. Och det är 10 000 igen, då har vi 2,71, 1, 2, 3, 4, då är det 27 100.